Hej på er! Jag vill dela med mig av några bibelord som har talat till mig. Från Jesaja 60, vers 1. Vi har hört det flera gånger under den senaste tiden. Stå upp och var ljus, till ditt ljus kommer och Herrens härlighet går upp över dig. Se, mörker ska övertäcka jorden och töcken folken, men över dig ska Herren gå upp och hans härlighet ska uppenbaras över dig. Hedna folken ska vandra i ditt ljus och kungar i glansen som går upp över dig, och då ska du se det och stråla av fröjd. Vi vet att det är mörkt i världen, men vi har också läst att ju mörkare det blir i världen, desto ljusare har Gud sagt att han ska låta sitt ljus skina i församlingen. Och då har församlingen fått en uppgift att stå upp och vara ljus. Och om vi ställer oss upp och vågar vara ljus i den här tiden, då kommer Herrens härlighet över oss och han kommer och förökar med sitt ljus. Och då ska andra kunna vandra i det ljuset som lyser från församlingen. Men så har blivit påmind om Matteus 6, vers 22-23. Jag läser från Message. Dina ögon är kroppens fönster. Slår du upp ögonen i förundran och tilltro, då kommer ljuset in i kroppen. Men om du kisar med ögonen av girighet och misstro, då stänger du in dig i en mörk och unken källarhåla. Hur mörkt blir det inte för dig om du sätter luckor för dina fönster? Jag tänker att vi behöver ta in det som Gud säger, det som han talar. Så att vi släpper in, att vi har en tilltro till vad Gud har talat, så att ljuset får komma in i kroppen. Då tänker jag kroppen som församlingen. Och annars, om det är mörkt i församlingen, om det finns så mycket av oro och mörker i församlingen, hur mörkt blir det då inte i världen? Utan vi behöver stå som fyrar i den här tiden och bara visa och lysa upp vägen. Då står det också i Efesebrevet kapitel 1 och 18, så står det, när Paulus ber för de troende, så ber han: vår Herre Jesu Kristi Gud, härlighetens Gud, att han ska ge er ande, vishet och urskiljning, så att ni lär känna honom personligen och era inre ögon ska få skärpa och klarhet, så att ni inser precis vad det är han kallar er att göra och förstår det oerhörda i det storslagna liv han har i beredskap för dem som sätter sin tro till honom. Han satsar gränslöst på oss som litar på honom. Omåttlig makt och oändlig styrka. Återigen så handlar det inte om oss. Hur fantastiska och duktiga vi är. Eller hur svaga och bräckliga vi är. Utan det handlar om vår tilltro till Gud. Vågar vi lita på att det han har sagt är sant? Då satsar han gränslöst på oss. Så därför behöver vi vända tillbaka till bibelordet hela tiden. Det står ju i Psaltaren 119 och vers 105, så står det: ditt ord är mina fötters lykta och ett ljus på min stig. Och vi behöver vända tillbaka till gudsordet, för vi hör så mycket olika saker. Men det behöver vara gudsordet som står överst i våra liv. Det är det som är auktoriteten och som är sanningen i församlingen. Och vi fick ju också, Jesus sa om sig själv att han var världens ljus. Och när han skulle lämna lärjungarna sa han: ni är världens ljus. Han gav uppdraget vidare. Ni är det ljus som lyser upp världen. Ni liknar en stad uppe på ett berg. En stad uppe på ett berg är synlig för alla. När man tänder en lampa så täcker man inte över den, utan tvärtom så tänder man den så att den lyser för alla i huset. På samma sätt så ska ert ljus lysa för människorna, så att de ser allt gott ni gör och hyllar er far i himlen. Det står så många gånger i Bibeln om att vi behöver lyfta vår blick av och fäst. Vår blick fäst vid det som är där ovan, på Jesus. Och jag har en lykta här som får symbolisera det här guldiga fina ljuset här inne. Får vara den heliga ande som har tagit sin boning i oss. Men då säger Jesus att han vill att vi håller ljuset högt. Om jag ställer ner ljuset där under skrivbordet, då gör det ingen nytta. Då ser inte människorna det. Eller om jag skulle ha det här, men att jag på något vis så skäms jag lite över ljuset. Så jag täcker över med en gammal filt.
gör inte heller ljuset någon nytta. Utan låt den vara högt. Låt den lysa i den här tiden. Så att människorna ser vilken väg de ska gå. Du är ett ljus. Och du är betydelsefull i den här tiden. Därför att Gud har bestämt det. Var välsignad. Amen.